Kina håller en bazooka mot hela den fria världens industriella bas, hävdar USAs finansminister när Trump hotar med ytterligare 100% tull på kinesiska varor. Kommer stormakterna kunna kompromissa nu när Trump och Jinping ska träffas? Det här är världsekonomin. Ja, det här är världsekonomin som nu kommer ut på torsdagsmorgnar och det har varit en dramatisk vecka, Claes. En anmärkningsvärd upptrappning av tullkriget mellan USA och Kina. Det får man säga, och det är ju förvisso inte första gången som det är det här lite flod och ebb. Ibland så är de väldigt sams och sen så blir det eskalering igen, inte minst av retoriken från båda parter som det har varit den här gången. Vi har ju sett stora marknadsreaktioner också, så det är ju intressant att packa upp exakt vad det är som har hänt. Ja, låt oss börja med att packa upp det här vapnet som Kina påstås ha, apropå hård retorik. Ett hårt ord, en bazooka mot hela den fria världens industriella bas, säger Scott Bessent, USAs finansminister. Vad är den här kinesiska bazookan och vad består den av? Ja, men då är det ju det här som våra lyssnare och tittare säkert känner igen, sällsynta jordartsmetaller. Rare earths på engelska, nästan lättare att säga. Men det handlar ju om viktiga ingredienser i tillverkning av i princip all elektronik numera. Och någonting som utvinns framförallt i Kina. Så Kina står för den absolut största delen av den globala produktionen. Men dessutom av hela den här liksom värdekedjan när det gäller att raffinera de här produkterna, så är Kina helt central. Och därmed kan också Kina bestämma hur det kommer exporteras till resten av världen. Och där har man ju liksom definitivt ett S i rockärmen. Sällsynta jordartsmetaller, alltså nödvändiga för elbilar, vindturbiner, robotar, inte minst avancerade försvarssystem. Det här handlar om geopolitik och försvar. Också Kina sitter på metallerna, men man sitter också på den här utbudskedjan, att man har teknik och teknologi och möjlighet att göra de här jordartsmetallerna till magneter, som är det som många behöver. Och då kan man då säga, nej, nu får ni inte så många av de här. Och det här verkar vara någonting som USA är väldigt rädda för, och det här triggade det här senaste utspelet i fredags från Donald Trump om ytterligare 100% tull på kinesiska varor från 1 november. Och lite andra saker. Och marknadsreaktionerna, precis som du har sagt, Claes, blev ovanligt stora. För nu tycker man ändå att marknaden har hållit sig ganska lugn. Vi har pratat om det här för att trots att det händer väldigt stora saker så har inte liksom våra glada vänner på marknaden riktigt tagit till sig det, tror jag vi har tyckt de senaste månaderna. Nu gjorde man det. Varför då? Ja, men jag ska försöka svara på den frågan, men innan det ska vi bara säga att det är inte ett nytt inslag i det här handelskonflikten att Kina använder sig av de här metallerna, utan det har man gjort tidigare. Man har haft exportrestriktioner eller i alla fall liksom delar av det här har påverkats redan tidigare. Det som också var nytt den här gången, det är att man menar att man kommer också utöka kontroller till när det gäller utrustning och teknik som är relaterat till de här grejerna. Så att det är ett mycket, mycket bredare paket som Kina förbereder, men det är ett hot. Det är möjligt att det också gör att marknaden reagerar kraftfullare, men jag tror att man måste också tänka att det är inte bara Kinas utspel, inte bara Trumps utspel, utan det kommer efter den här långa perioden av ständigt nya rekordnivåer på amerikanska börsen, där finansiella marknader, som vi har pratat om tidigare, är liksom ett lugn. Man kan tro eller tänka att det möjligtvis är delvis bedrägligt lugn. Själva motorn i det här är ju AI-hypen och hela techsektorn, och det har ju kanske funnits mer och mer inslag som indikerar att det finns bubbeltendenser i den här sektorn, och då det är klart att då blir det kanske mindre
fundamenta som behövs för att man ska se det som ett tillfälle att liksom minska sin risk, sin exponering mot riskfyllda tillgångar. Så vad pratar du om nu rent konkret? Så du säger att eftersom många pratar om en AI-bubbla, vem var ute senast om det? Jeff Bezos var ute senast och sa att det var en AI-bubbla. Vi gjorde ett helt avsnitt för några veckor sedan om en AI-bubbla. Men vad du säger är alltså att eftersom man ändå oroar sig för AI-bubbla, så när den här vågen kommer med någonting som kan hota den, för man behöver de här sällsynta jordartsmetallerna för att bygga dessa ting, då säljer man lite lättare för att man ändå funderade på om man skulle sälja, och därför blir marknadsreaktionen större. Är det vad du säger? Ja, men precis. Det är väldigt mycket som har gått upp i pris och vi vet ju att förr eller senare kommer en korrektion, och då kan man tycka att det är i en sån miljö så kanske det nödvändigtvis inte är samma krav på innehåll. Därmed inte sagt att det som har sagts nu under de senaste dygnen är irrelevant. Skulle det materialiseras så är det ju fundamentalt ett helt nytt skede, inklusive att USA då skulle återinföra tariffer som påminner om dem, eller som skulle ta export eller tullarna till ungefär den toppnivå vi hade i våras. Så det skulle ju vara jättestor grej. Men det är just det här som du var inne på. Det här har vi hört tidigare. Varför skulle det ske den här gången? Båda sidor har ju mycket att förlora på att föra det här kriget på en eskalerad nivå. Mm. Precis, att om det här går igenom och vad vi har sett, nu får du rätta mig om du inte håller med eller säga emot om du inte håller med, men är ju att Trump ändå faktiskt tar 2 steg framåt och 1 steg tillbaka, och det har man gjort tidigare även specifikt när det gäller de här sällsynta jordartsmetallerna. Man har ju även försökt komma med morot till Kina, där man har gjort det enklare för kinesiska studenter att komma in i landet och så vidare, för det här är ett verkligt hot. Men om det här går igenom, då är det 130% tull på kinesiska varor, och det var det i våras, 145%, så det är väldigt nära. Ja, på de nivåerna, det var det Kina sa förra gången, när man inte egentligen höjde i motsvarande grad på slutet där, alltså förra gången i våras. När man har tullar på den nivån, då är i praktiken, alltså när det gäller handel med varor som drabbas av de tullarna, då upphör den handeln. Det vill säga, det spelar ingen roll om du sen går vidare utöver. Så man kan väl nog säga vid 130% så är det ganska mycket som är osäljbart på amerikansk mark som kommer från Kina om det ska drabbas av den typen av tullar. Så att det skulle ju vara radikalt. Men också såklart om Kina skulle svara då med att utnyttja sig av, begränsa tillgången på de här metallerna, så skulle det också få dramatiska konsekvenser. Så att det är, och det är liksom relativt osannolikt att det skulle hamna i ett sånt förlopp. Men det visar varför då? Varför är det osannolikt? Ja, men för att det helt enkelt får stora konsekvenser för båda länderna. Och det är också så att USA sitter faktiskt då på i det som i grunden, eller till syvende och sist blir kisel. Då sitter USA på närmast en monopolställning när det gäller att utvinna den mineralen som det faktiskt är. Och det är klart att det betyder att chiptillverkning över hela världen, som ju sker primärt i Asien, den skulle också begränsas kraftigt. Så det skulle ju vara liksom en dödsspiral för alla aktörer om man skulle verkligen slå in på den vägen, vilket gör det mindre sannolikt. Ja, absolut. Så en rationell marknadsreaktion, kanske något större på grund av den här allmänna oron för AI-bubbla, och det kan då kanske ha förklarat rörelsen i amerikanska aktier som ju föll väldigt mycket efter det här. Och att ingen skillnad, säger du, på om 145% eller 130% tull, same. Det blir, då har man dödat handeln i princip. Så att det är liksom, det är det vi pratar om. Men jag vill återgå lite. Och handeln är ju redan kraftigt minskad. Alltså exporten från Kina till USA har ju fallit dramatiskt, jag tror omkring 30%. Det är ju inte 100% förvisso, men det är ju mycket, och det är ju tydligt att Kina har ju liksom redan börjat exportera mer till andra delar av världen. Så att den är stukad ordentligt, den handelsrelationen. Men jag vill återgå lite till den här bazookan. Det är ju en effektiv metafor från amerikanska finansministern där. Men jag känner lite när han säger så, ja, men den där bazookan har de ju byggt i decennier. Alltså Kinas dominans på det här området var inte någonting som hände
igår direkt. Jag tittat sådana siffror nu. Mellan 1950 och 2018, 25 000 sällsynta jordartspatentansökningar i Kina. Man har den här industriella kapaciteten att förädla, producera 90% av de här sällsynta jordartsmagneterna som då kommer från Kina. Det här kom liksom inte över en natt. Varför är man förvånad? Försöker du säga att vi har varit naiva? Ja, eller så här. Men det är klart att det här är ju... Det finns ju ett beroende av Kina i det här avseendet som är alldeles för stort. Det tror jag både europeer och amerikaner tycker. Det är dock så, det är inte så att de här sällsynta jordartsmetallerna, de är som det heter inte så sällsynta i själva verket, utan de är bara ganska dyra. De osällsynta jordartsmetallerna. De finns lite överallt, men de är ju då snarare i en liten grad av jorden typ man ska ta upp. Så det är dyrt och det är ganska smutsigt arbete att utvinna de här metallerna. Och det är ordentligt mycket koldioxidkostnader som man får dra på sig. Och det vet vi ju idag, så försöker alla länder bli grönare, och det här är ju liksom en verksamhet som inte rimmar väl med den ambitionen, kan man säga. Så då har man liksom någonstans, om man ska uttrycka det slarvigt, låtit Kina göra det smutsiga jobbet, och sen så gör ju de det billigt för att de har ju kanske lite mindre krav på hur man ska göra det där, hur grönt man behöver göra det, och då blir det liksom en rimlig kostnad för resten av världen. Om man då ska liksom säga att okej, vi tar upp den här striden, det försöker man göra nu, men att göra det på ett kostnadseffektivt sätt så att de produkter som där de här metallerna ingår blir på ungefär samma nivå där konsumenter är vana vid. Det är ju nästan omöjligt, i alla fall på kort sikt så är det omöjligt. På lång sikt är det också svårt att göra. Så att det är liksom man sitter ju lite grann fast i det här beroendet under överskådlig tid. Sen får man se om man liksom lyckas hitta sätt att utvinna det här på ett mer miljövänligt sätt. Och det är ju onekligen så, det har du ju rätt i, att Kinas mer generösa, fel ord här, miljölagstiftning generös för den som vill släppa ut mycket koldioxid historiskt har gjort det enklare att bygga upp den här dominansen. Men finns det inte gör vi inte oss skyldiga till den här generella underskattningen av Kina, som man har underskattat dem på det här området i decennier, att man hela tiden har fått höra att de är inte riktigt lika bra på innovation och teknik som vi är, så därför så behöver vi inte ta det fullt ut på allvar. De kan göra kopior på västerländska produkter och på västerländsk teknik. Det är ju någonting som diskuteras väldigt mycket de senaste åren, att man helt missade den grejen med Kina, och att det är nu en helt annan typ av ekonomi än vad man trodde att man skulle få, som både är betydligt mindre liberal än vad man trodde att Kina skulle bli av att få delta i den globala världshandeln sedan man släpptes in i WTO, men också att det är en mycket mer tekniskt avancerad ekonomi än vad vi trodde. Gör man sig inte skyldig till det här också? Eller handlar det bara om de hade billig arbetskraft och miljölagstiftning? Ja, det är väl liksom både och, för att varför kom ihåg då att en anledning till att det inte finns den här typen av verksamhet, det var vi inne på, delvis miljöskäl, men också för att man tycker liksom inte riktigt att det har varit kanske en attraktiv business att ha. Den är ju liksom längre ner i näringskedjan, och så såg man ju också på chiptillverkning, där ju framförallt Taiwan har varit världsledande under längre tid. Det var okej att de hade den. Det är ju inte det finaste delen av näringskedjan, utan man ska komma ännu högre upp, där liksom Apple till exempel är då producerar slutprodukten, eller snarare designa slutprodukten, låta den tillverkas i Kina. Så att det som uppvaknandet är ju av flera, kan man säga, på flera sätt, men inte minst så handlar det om det här beroendet. Det är ju mer problematiserat idag än det var då tillbaka 10 år, kan man säga. Så att det är ju det som ligger till grunden för båda de här, eller för alla de här områdena, att man vill vara mindre beroende av Kina, mindre beroende av andra länder generellt och mer självständig i all typ av produktion. Ja, då är det ganska mycket som måste förändras.
Jag tror att vad jag försöker säga när jag nu argumenterar mot Scott Bessent i mitt huvud här är väl att det är väldigt lätt att skylla ifrån sig. Och att kanske istället för att säga att Kina riktar en bazooka mot hela den fria världens industriella bas, så skulle man kunna säga att det som kallas för den fria världen under många decennier har outsourcat stora delar av sin egen industriella bas till andra delar av jorden utan att tänka igenom de geopolitiska och ekonomiska konsekvenserna av detta. Och där skulle ju Scott Bessent hålla med dig till 100% och Trump till skulle hålla med dig också. 100%. Ja, 100, inte ja, 98%, 100%. För de säger ju, mina föregångare var ju idioter, Okay. skulle ju Trump säga. Så det är därför vi gjorde det där. Men nu är det annat ljud i skällan. Nu ska vi flytta tillbaka allting. Ja. Men nu ska man träffas här, det verkade i slutet av oktober ändå. Kanske, ja precis. Det senaste verkar vara att man nog ändå ska ses. Det pågår ju också lite andra saker. Världsbanken och IMF har lite möten här i veckan och där kan man ju, som de här sakerna brukar fungera, träffas lite vid sidan av möten på olika nivåer och snacka lite i korridorerna och det brukar ju hjälpa i den här typen av situationer. Så att vi får väl se, men vad vi har lärt oss tidigare av de här hoten är att de oftast inte materialiseras på den nivå som Trump hävdar att de ska materialiseras när han uttalar sig på sociala medier och det tror vi fortfarande är fallet den här gången. Ja, nej? Ja, precis. Men det är en påminnelse också om att Kina inte tänker lägga sig platt för USAs krav utan visa också lite muskler, visa att man har lite S i rockärmen. Och det gjorde man ju faktiskt i våras också. Det var egentligen det landet som på allvar tog strid mot USA när det gällde handelskriget, i alla fall i början, och höjde tullar då i motsvarande grad medan övriga länder, i alla fall av de stora, tog liksom emot Liberation Day-tullarna utan att omedelbart i alla fall svara. Så att det här är väl ett sätt för Kina att visa att man inte tänker gå med på vad som helst och just inför det här då APEC-mötet som det är det här Stilla havsregionens möte som är i slutet på månaden, att liksom inför det mötet och de förhandlingarna som ska ta vid, för att nu är det ju bara, vad har vi, 3 veckor kvar tills liksom det här 3-månadersperioden där man har lägre tullar igen, tills den löper ut. 10 november vill jag minnas att det är. Så att då är det liksom inför det så ska man ju förhandla igen. Man har ju skjutit upp tullarna som infördes under våren. Både USAs tullar och Kinas mottullar har man ju skjutit upp i 3-månadersperioder och nu är det 10 november då typ som är liksom nästa sånt stoppdatum och då ska man ju komma överens om fortsättningen. Man kan ju bara välja att rulla nuvarande tillstånd vidare men då ligger det kanske på sin liksom på sin plats för Kina att liksom markera att vi har också lite muskler som vi kan flexa här om ni inte är liksom inne på en fortsatt bra deal. För att jag minns att du sa det flera gånger i våras att du var förvånad över hur hårt och på många sätt effektivt det kinesiska och snabbt det kinesiska svaret var på många av Donald Trumps tullåtgärder. Varför är det så fortfarande? Vad ligger bakom? För nu var det var alltså, Donald Trumps 100%, ytterligare 100% tull, det var ju svar på ett kinesiskt utspel. Så det började ju där den här gången också, 10 oktober. Och Kina, och så finns ju ett annat område, det är ju flera konfliktområden här. Ett är liksom maritimt. Alltså det handlar om, haven. Låt oss prata om haven. Havens. Ja, jag vet inte hur mycket jag kan prata om haven, men det är ett område som är viktigt. Där båda länderna vill ha världsherravälde, men de vill dessutom ha kontroll över Stilla havet och inte minst så är det här en fråga också som berör Taiwan. Så det är många områden här och här har ju Kina varit irriterade över att man uppfattar det som att USA-ägda eller registrerade fartyg har liksom varit involverade i att kartlägga vilken dominans Kina har över det här vattnet och man tycker liksom, och då har man, så att det är möjligt att den typen av irritation också har varit utlösande faktor för den här typen av planerade exportkontrollåtgärder.
Så att exakt liksom vad som är gnistan i det här, det tycker jag är lite oklart. Båda sidor kommer naturligtvis skylla på varandra, men det finns ju det finns ju områden som är, jag menar, till syvende och sist kan man säga så här, även om man inte, tror jag, ska räkna med att de hot som nu flaggas med eller hotas med, de kommer inte materialiseras i närtid, det är osannolikt. Men man har ju en konflikt som är bestående, nämligen den om världsherravälde, kan man säga. Så det är klart, den konflikten kommer fortgå, och den är ju liksom, då är inte, så länge man har den inställningen så är inte, då kommer det vara återkommande events av det här slaget. Fast har man den konflikten eller existerar den bara i amerikanska huvuden i Washington? Är Kina intresserad av många saker som är rätt otrevliga, det är inte det jag menar, men är de verkligen intresserade av världsherravälde? Det tycker jag man kan diskutera. Det här är ett land som inte har särskilt många officiella allierade som liksom, alltså är det vad de är ute efter? Inte det där mest liksom en skräckbild i Washington att, men så som det pratas nu, att Kina ska vinna AI-racet och då via liksom AI kunna skaffa sig den här världsherraväldet där man tidigare inte har kunnat konkurrera med USA. Men är det verkligen vad de är intresserade av? Frågetecken skulle jag säga. Alltså, nu pratar vi inte världsherravälde som att kolonisera världen. Det är ju faktiskt, har inte Kina som tradition och inte heller USA. Nej, men ersätta den amerikanska världsordningen med en kinesisk. Ja, men om man tittar på vad Kina har ägnat sig åt de senaste 20 åren åtminstone, så har man ju definitivt skapat en intressesfär och en inflytelsesfär som liksom har ständigt ökat. Alltså inte minst i emerging markets, där man har skapat starka band, där man har ju sett till att man tar länder närmare till sig, både som importörer men också som exportörer, till exempel av såna här jordartsmetaller. Och det är ju, man kan ju alltid säga att det handlar om att försvara Kinas intressen och att det är försvarsåtgärder, men jag tycker att det är svårt att se det, inte som att de flyttar fram positionerna. Och dessutom så har man ju, alltså geopolitiskt då, man har ju liksom någon typ av mer eller mindre uttalad pakt med Ryssland och möte med liksom Nordkorea. Så att det finns ju liksom man skapar ju någon typ av hubb för de som inte riktigt gillar USA. Man har ju... Min poäng är att det är en annan sak. Flytta fram positionerna, absolut. Göra saker och ting som inte är kanske i USAs intresse, absolut. Men liksom världsherravälde är ett väldigt starkt ord. Och det blir som att de vill det är väldigt viktigt hur man ramar in den här pågående stormaktskonflikten, tycker jag. Liksom och ramar man in det som att det här handlar om att en amerikansk världsordning som är i grunden hotad, och om Kina vinner det här kommer ersättas med en kinesisk världsordning, då tror jag att man har gått för långt faktiskt. Jag tycker man ska vara försiktig där. Och det är väl så att varken Trump eller Xi skulle säga att de är ute efter världsherravälde, utan det handlar ju snarare om att det här är ju två block som ju liksom håller på att bildas eller redan har bildats. Och Kina vill ju se till att det blocket som Kina tillhör är minst lika starkt, hellre starkare än det amerikanska. Precis. Så vi får först följa det här och se när, var, hur de här två männen träffas och vad som då sägs och vad som blir resultatet. Men apropå de stora marknadsreaktionerna den senaste veckan, så kan man säga, tycker jag väl, se om du håller med Claes, att det här handlar ju om verkliga saker. De här sällsynta jordartsmetallerna som kanske inte är så sällsynta, men väldigt, väldigt viktiga för hela den industriella basen. Det här handlar liksom inte om tullar på importerade Labubu-figurer eller vad det nu kan vara, till och med mobiltelefoner. Det här är liksom väldigt grundläggande ingredienser för väldigt stora och inte minst väldigt viktiga framtidsbranscher, och det gör det här till en upptrappning som på något sätt betyder mer än vad bara de här tullnivåerna som diskuteras, vilka i och för sig är extrema i sig, indikerar. Håller du med om det, Claes? Absolut. Nej, men visst är det så. Och man kan ju säga att än så länge så har ju USAs tullar mot omvärlden
fått relativt måttliga effekter. Vi har ju pratat om det tidigare, men när vi resonerade kring riskförlopp i början på året, alltså innan Trump hade tillträtt, så hade vi ju då höga tullar, inte riktigt lika höga som sen har blivit fallet, men i de riskscenarierna då var det ofta så, eller vi tänkte i alla fall att då blir det ju ringar på vattnet. Och egentligen kan man säga just de ringarna på vattnet har ju inte riktigt syns, i alla fall inte i någon stor skala, utan handelskrig innebär ju att det händer massor med saker, delvis oväntade saker. Det här skulle kunna vara liksom ett sånt här förlopp skulle snarare vara då någonting som visar att okej, man startar ett handelskrig, man tror att man inte behöver se att liksom, nu är tullarna införda och allting är frid och fröjd. Ja, det visar sig att det kan hända saker även bortom det. Så att vi får väl se. En sedelärande historia på ämnet förresten. Det här har ju varit konflikter kring dessa ting tidigare. Kina och Japan. 2010 skar Kina av Japan från en stor del av de här sällsynta jordartsmetallerna efter då konflikter om, vad heter de där öarna? Senkakuöarna. Och då gjorde Japan många olika saker för att bli mindre beroende av Kina på det här området. Och idag, över ett decennium senare, Claes, gissa hur många procent av sina jordartsmetaller som Japan får från Kina efter att då i 15 år har försökt bli oberoende. Jag vet inte. Fortfarande 70%. Så att, nej, men det är svårt. Det är svårt och det tar tid. Veckans lista, som jag har kallat för Eskalera mera. Vi tar tullkriget till nästa nivå. Det här är liksom åtgärder från den ekonomiska historien som man skulle kunna kasta in om man vill ha mer bränsle på den här tullkrigsbrasan som pågår just nu mellan Kina och USA. Är du med? Yes. Liksom förslag till båda sidor om man verkligen vill skapa kaos. Eskalera mera. Tullkriget, nästa nivå. Plats nummer 3. Flytta all kritisk industri till ett öfängelse. Det här var då stadsstaten Venedig som praktiserade den här typen av exportkontroll, antar jag, på 1200-talet. Dåtidens europeiska techbransch var glas och Venedig ville behålla sitt tekniska försprång gällande glasblåsning. Och alltså flyttade man alla som höll på med detta till ön Murano. Och lyssnare intresserade av design känner säkert igen den här termen Murano-glas. Det kommer från det här då. Officiellt var anledningen brandsäkerhet. Man ville inte hålla glasblåseriets eldar så nära träfastigheterna i Venedig. Men det fanns också ett ekonomiskt skäl och det var då att man ville behålla de ekonomiska fördelarna med att vara bäst på just glasblåseri. Så då låste man in alla i praktiken på den här ön. De hade det bra, de fick bra betalt, men de fick inte lämna. Vad tror du om det här som någon slags... Alltså jag tänker någonting liknande med sällsynta jordartsmetall. Alltså, förstår du? Var lite kreativ nu, försök. Svårt, va? Man kan ju säga att man har gjort som i Taiwan i alla fall när det gäller delar av chiptillverkningen. Men ja... Ja, eller liksom stänga, flytta hela Silicon Valley, alltså på något sätt, jag vet inte, någonting. Jag känner att det ändå finns inspiration att ta från det här om man vill eskalera. Det gick faktiskt ett tag, men sen så blev det så att liksom andra stormakter, Frankrike och Böhmen började köpa över och till och med rakt av kidnappa de här stackars glasblåsarna. Och då så föll det här techmonopolet. Plats nummer 2, veckans lista. Eskalera mera, tullkriget, nästa nivå. Förbjud all export. Enkelt. Det här kommer från Napoleon. Genial militärstrateg. Rent makroekonomiskt. Något av en amatör, tycker jag man kan säga ändå. Men aggressiv.
vilket är vad vi listar här. 1806, eftersom man hade så stora problem med den brittiska flottan, bestämde han sig för att ge sig på Storbritannien ekonomiskt istället. Och i princip hela Europa förbjöds att importera några brittiska varor. Och tanken var att det här skulle slå ut då Storbritannien ekonomiskt. Men istället blev det starten på enorma affärer i smuggelbranschen och faktiskt satte fart på globaliseringen. En del har pekat på att Storbritannien nu fick vända sig mot andra delar av världen än Europa. Och det här var faktiskt bra för brittisk ekonomi på sikt. En sorts ofrivillig Brexit som inte slutade väl för Napoleon. Men vad tror du om den här åtgärden? Bara förbjuda allt. Ja, nej, det är väl... Jag tror inte att det skulle lyckas bättre idag. Det är liksom lite grann en sån här dödsspiral. Alla blir fattigare. Och man får inte glömma bort att Kina är ju jätteberoende av att exportera de där grejerna. Så att, för att sen också kommer ju produktionen tillbaka till Kina i andra led. Så det skulle ju vara förödande om handeln med jordartsmetaller upphör. Ja, men aggressivt, vilket är vad vi listar. Plats nummer 1. Det är det absolut. Plats nummer 1, veckans lista. Eskalera mera. Dumpa obligationerna. Jag måste ha med den här, Claes. Den måste vara plats nummer 1 eftersom den ofta diskuteras när det blåser upp till tullkrig just mellan USA och Kina. Kina sitter på ungefär 756 miljarder i amerikanska statsobligationer. Blir de riktigt arga på USA så kan de gå till världens största marknad, obligationsmarknaden, och bara säga: här, vi har jättemånga obligationer, kom och köp. Och det här uppfattas vara väldigt aggressivt. Priset på de här obligationerna skulle gå ner, och vad händer då med amerikanska räntor? De går upp. Och det här brukar diskuteras som liksom kärnvapenscenariot i alla ekonomiska konflikter mellan USA och Kina. Varför då, Claes? Ja, men det är klart att det skulle vara en... Nu är det så här att som andel av skulden så har ju det här minskat. Kina har ju inte köpt statsobligationer på ganska länge. Så deras innehav är inte riktigt lika tungt längre. Men det är fortfarande stort, och skulle man verkligen vilja skada amerikansk ekonomi så skulle man kunna sälja det här väldigt snabbt. Men det slår ju tillbaka på kinesisk ekonomi också. Så att det är ju lite grann därav liksom analogin med kärnvapen. Att det är svårt att må bra i en sån miljö också för Kina. Sen är det ju en valutareserv, så då ska man ju antingen ta hem alla de pengarna eller köpa något annat för de pengarna. Så att det är ju inte en åtgärd som är tekniskt lätt att genomföra, och det skulle ju vara otroligt aggressivt då. Men det var ju det som var listan. Ja, precis. Otroligt aggressivt. Men samtidigt, jag tittade lite på det här, för det diskuteras alltid som liksom kärnvapenscenariet. Don't try this at home. Och liksom i värsta fall händer det här, och då har vi minsann ingen världsekonomi längre. Ungefär så brukar retoriken gå. Men som sagt, jag tittade på det här häromdagen bara för att vi skulle göra den här podden. Och då, det är folk som har räknat på det här scenariot. Och då kom så här beräkningar om att ja, då går amerikanska räntan minsann upp 100 baspunkter. Och då kände jag, det är inte så mycket. Det är alltså 1%. Så det säger väl någonting om... Nu kanske du säger någonting om att svårigheten om att modellera den här typen av saker, och att akademiker ska hålla sig borta från att göra den här typen av scenarioberäkningar på saker som är så speciella som marknadsreaktioner. Men det säger väl också någonting om storleken på statsobligationsmarknaden. Att liksom, Kina släpper allt, men det blir ändå bara en droppe. Man skulle också kunna tänka sig att Fed skulle kunna motverka det där och liksom under en period ta över ägandet av den skulden och sen liksom pytsa ut i marknaden. Så att det finns säkert, det är nog inte lätt att exakt förstå hur ett sånt förlopp skulle påverka. Men det är inte lika stort belopp längre som andel av skulden, så att det är inte lika stora kärnvapen som det var för 10 år sedan. Och sen är väl ett skäl till att det här diskuteras som ett sånt stort och läskigt hot att det skulle slå mot hela förtroendet för dollarsystemet, eller hur? Och att det där är liksom någonting större och mer svårberäkneligt än liksom baspunkter på en räntekurva. Ja, om det skulle dra med sig andra innehavare av amerikanska statsobligationer att göra samma sak, det är klart det skulle bli stora konsekvenser. Men det är ju ett frågetecken.
Ja. Aggressivt är det i alla fall, så att eskalera mera, veckans lista, eskalera mera kan man göra om man så vill i det här tullkriget. Bazooka säger alltså Scott Bessent om Kinas dominans gällande sällsynta jordartsmetaller, men det finns alltså värre ekonomiska vapen i den ekonomisk-historiska arsenalen, och vi pratar om de här så att ni förhoppningsvis inte använder dem där hemma. Och vi är tillbaka igen nästa vecka. Det här var veckans avsnitt av Världsekonomin. Det här är en podd från EFN Ekonomikanalen. Ansvarig utgivare är Anders Hägerstrand.